Vad fan gör jag? Hej, yo, YouTube! Välkommen tillbaka till en ny video på min kanal. Captain America kom för några dagar sedan. Och i denna video så kör vi något som heter Captain America Challenge. Som jag såg på Cyphers kanal. Shoutout till han. Målet är att försöka döda så många som möjligt med skölden, alltså pickaxe. Och med flaregun. Och det blir en svår challenge, men det blir roligt. Min tröja gillar inte greenscreenen som ni ser. Men i alla fall, den här videon blir fet. Det blir mycket skratt och mycket skoj. Ska hålla färdig på hela videon. Innan vi drar igång, tumma upp videon. Klicka på prenumerera och klicka på ringklockan. Glöm inte det. Gillar ni det jag gör, använd Kevster under Sport Creator. Gör bara det. Så fort ni startar Fortnite, kom ihåg att skriva in mig varannan vecka. Det hjälper mig svin mycket. Nu rullar vi videon. Okej. Streamen, YouTube. Captain America Challenge. Målet. Jag såg den här videon på Cyphers kanal. Så credit till Cypher. Målet med den här videon, eller med den här challengen, det är att ta kills med hans sköld och med flergan. Men om jag råkar döda folk så är det alltså det som händer. Jag måste ju skada folk för att kunna pickaxa dem. Men vi testar. No! Han var för låg. Det är okej. Okay. Åh, jag fick flergan. Kung! Jag fick två flärgan! Kung! Okej, okej. Wow! Boom! Så jag! Första killen! Captain America! Och vad tur jag hade! Så jag! Okej. Okay. 22 HP, där är någon. Ja, det är en bot. Skit i botten. All right. YouTube! När ni tittar på det här så vill jag att ni kommenterar under vad ni vill se för videos på den här Fortnite, eller Kevster-kanalen. Vad vill ni se för challenges? Vad vill ni se för reagera-videos? Kan inte ni skriva det under så vi bara kan maxa content nu? Jag blir fan pappa om 2 månader. Streamen med. Jag blir pappa om 2 månader. Det är fan sjukt. Det är fan sjukt. Nej! Ja, det var flergan, det gills! Så är jag! Flaggan kill också. Vi har fått 2 kills nu. Captain America challenge. Och han har Scar, jävla kung. Woo! Aj! Vad fan gör jag? YouTube! Det var 3 kills. Oh, alltså jag har ju aimbot. Har ni sett någon dö så fort innan? Och jävlar vad han fick åka hem och sova, chatten. Nej, men vad fan, vad lite HP ni har. Det är okej. Okay. 3 kills i alla fall som Captain America på hans challenge. Wow. Hej, vad fan, ta det lugnt. Nu blir jag förbannad. Bio! Nej! Vi försöker igen. Fan också. Yes! Nej! Och vi tog en till i alla fall. Det är huvudsaken. Vi kör igen. Åh ja! Kom hit då, jävel! Kom igen! Kom igen! Åh, Captain Moe! Så ja! Så ja! Nej, det är så svårt att pickaxa dem! Vi kör igen! Ah, han var tvungen att dö. Han var tvungen att dö. Japp. Yep.
I'm coming for you, baby! Spring, spring, spring! Woo! Nej, nej! Det gills att, att döda sig själv med den! Jävla kung! Det där gills! Det där är min kill! Han smällde sig själv, jävla idiot! Åh, jag dödade mig själv! Jag gör samma sak! Vi pratat om det där och hoppar vidare till nästa match. Block, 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 block! Wow! Nej! Alltså varje gång jag pickaxlar någon! Okej, okay. Captain America, vi får pickaxa folk snart. Jag vill komma till slutet och vinna med pickax. Nej, jag har inga skott. Där är en. Woo! Bli kaptenad kallas det där YouTube. All right, så, 6 kills. Snusar du? Nej, det gör jag inte. Nice! Pickax! Nej! Bottarna sköt på mig! Han hade 3 HP! Jävla bot, jävlar! Tycker ni botten är bra på Fortnite? Captain America! Woo! Race Bandit, see you later, dude! Paus, paus! Lugna ner dig, kompis! Captain America! Captain America! Så var jag! Han hade fisk till mig! Jävla kung! Nu kör vi. Nu är det vinst. Nu vinner vi inte. Nej, det gör vi inte. Nej. Captain America! Banan, banan, banantjuv! Banantjuv! Så ja! Banantjuven förtjänar stryk. Nej! Jag dog av bossen! Röv! En bot? Ja. Nej, jag kommer efter dig! Det ska gudarna veta, din jävel! Jajamän! Jag kommer, kompis! Ja, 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 jag kommer. Ja, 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 du kan stanna ner. Jag kommer ikapp nu. Stanna. Stanna, sa jag. Kapten heter jag. Kapten heter jag. Jag sa stanna. Jag sa stanna. Woo! Då är jag. Get kaptenad i ansiktet. Nu kör vi. Är han bakom trädet? Är han bakom trädet? Nej! Nej! Pissenisse! Ägd! Buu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 u
Haha, du kan inte komma upp. Han kommer inte upp. Han nu. Nej, nej. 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 Jävla arsle.
YouTube. Men fan, det sa vi, han dog. Det är bra. Nu åker jag buss, okej? Okay? Man kommer inte... Nej, det är bra. Det är bra. Kom hit dit. Riddar. Okej. Såja. Hallå morgon. Morgon. Blåsån är typ farlig alltså. All right, så vi har 4 kills. Vi har lite mats. Vi ska ta oss till slutet nu med Captain America skinnet. Är han uppe eller? Vad fan flög? Jävla kärring! Där man. Vad kallas det där? Det kallas att man får... att man blir ägd. Det kallas att man blir ägd. Av min burst. Och där dog jag nästan. Så det blev nästan karmasmäll där. YouTube. Okej. Okay. Men jag överlevde. Ät inte upp i loot! Ha jävla... Kom och visa dig, jävel. Woo! Captain Mer... Nej, ni måste säga att den där var fet då. Streamman, YouTube. Kom igen nu. På, fort. Oh, den är ju fetare dock. Nej, vad fan gör du? Var är du ifrån? Min pappa var från Österrike och jag är från, min mamma är från Sverige. 6 kills, 11 pers kvar. Det luktar det luktar vinst, men mitt mitt luktsinne brukar inte ha rätt. Stormen, ja, jag vet. Jag ska bara hila. YouTube, kom igen nu. Vi har pickaxat många den här matchen. Min pappa är död, ja, tyvärr. Han dog i cancer för 4 år sedan. Woo! Han blir skjuten i foten. Foten var hans akilleshäl. Någon försökte snipa mig. Vänta lite, jag är mitt uppe i världens match. Va? Vad ska du? Ja, farsan. Ja, jep. Jag älskar dig. Ha det gött. Ja. Vad fan är han? 5 pers kvar. Det är vinst. Det är vinst. Jag hoppas verkligen det är vinst, för jag vill vinna nu. Någon där är en. Okej. Ingen snipar mig nu. Jag vill inte bli snipad. Svettig Kevin, ja det är. Japp. Sverige. Vi har jättemycket mats. Vi har en launchpad. Vi har mobility. Vi har mycket skott. Vi har mycket grejer på bil. YouTube, om ni tror jag tar det här får ni skriva det. Jag hoppas jag tar det. Jag ska försöka ta det. Där har vi feting. Borde vi nästan stanna här? Jag vet inte om vi borde stanna här och vänta på att folk kommer. Där uppe spring igen. Där simmar en till.
Jag är fin som fågel. Han är skadad. Nu tar vi det här Captain America Challenge. Träffar igen. Kom igen nu. Fyra pers kvar. Sniper. Vilken sneak. Sneak. Nu tar vi det här. Kom igen nu. Vi har 7 kills med. Vi har pickaxe 3 va? 4, 3. Du är längre ut i stormen än mig. Du måste komma till mig. Ja, jag beklagar Wipeout. Du måste komma till mig, kompis. Du måste komma till mig. Kom igen. Jag vet att du måste komma hit. Sniper. Jag har 5 sådana här flygande skott kvar. Jag ser han. Nej. Du måste ju hit. Spring. YouTube. Han är fegis. Jag tror att jag blir snipad och dör. Jag brukar alltid bli snipad och dör. Det är det jag dör av mest. Att jag blir snipad för jag är trög. Nu måste du springa. En är där, en är där, en är bakom mig. Okej. En är okänd. Fan. Okej. Där är en. En är bakom mig. 3 pers kvar. Fan, sitter han snubben där eller? Nej, där är du. Crackad. Wow, det är lugnt. Han är död. Vi har vapen, vi har skott. Dink! Dinky doodle! Jag kommer! 2 pers kvar, han är dinkad. Vad fan är den andra då? Där! Sniper. Okej, sniper. Där är en. Ja, vem är mest noob, tror vi? Vem är mest noob? En burst behöver jag. En burst. Crackad. Och han är vit. Woo! Okej. Cracked.
Okej, jag har ett sånt där skott kvar. Ett skott kvar. Ett skott kvar. Jag vill pickaxa han. Oh. Ah, det var inte pickaxa, men det är okej. Fan, jag försökte pickaxa. Åh! Oh! Han hade för lite HP. Mitt vapen gjorde ont. YouTube! Jag tror att det här blir bra. Captain America Challenge. Försöka få massa kills med pickaxe och flärgan. Jag ville verkligen pickaxe han i slutet. Men jag dödade fel kille. Den andra killen var sämre. Men det var fett ändå. Vill du ha fler sådana här challenges med Marvel och DC-gubbar? Kommentera under. Gilla videon. Klicka på prenumerera. Och som sagt, YouTube, Twitch. Gillar ni det jag gör, använd Kevster under Support Creator. Det hjälper mig som fan. Glöm inte nu, här borta klickar ni på prenumerera. Där uppe klickar ni på se en annan video. Ni är bäst.